Rickard Sturesson, efter 4-1-segern borta i derbyt mot Lidköping United, var det rättvisa siffror tycker du? Det tycker jag väl, att vi vinner rättvisa i alla fall. Kanske något på för stort, får jag säga. Men annars, rättvisa är det ju såklart att vi vinner, absolut. Vad snackar ni om innan matchen? Var väl att vi skulle väl sätta ganska rejäl press på dem och inte låta dem få så mycket tid, för de är ju bollskickliga. Att de inte skulle få den tiden och fördela ut bollarna på kanterna framförallt. Men vi skulle trycka hårt på dem en gång. Och det gav ju utdelning, får man väl säga. Ja, 2-0 innan 20 minuter hade gått. Ni fick verkligen matchen dit ni ville. Ja, det stämmer. Det var ju viktigt att få den starten. Fick ju 2-0 inom 20 minuter som ni säger, och sen så hade vi faktiskt bra kontroll på den. Det får jag absolut säga. Men du fick inte riktigt hålla nollan, det var ett riktigt snyggt mål som United gjorde. Ja, det var klassavslut. De har ju väldigt duktiga individuellt är de ju, och sen riktigt fin lopp han fick på där. Bara applådera. Annars då, är du nöjd med Rådas säsongsinledning som det har sett ut? Ja, det tycker jag. Vi är ju med där uppe. Det är ju jämnt i toppen bakom Trollhättan där, och sen det gäller ju att hänga in nu in till uppehållet där. Försöka plocka så många pengar som möjligt så man är med när hösten är det. Så det... Ja, vad är Rådas ambitioner här med årets spel? Ja, det är väl att vi absolut ska kunna hänga på där uppe. Vi vill ju vara med på övre halvan, så är det absolut. Så det gäller bara att hänga i här nu, så detta går bra, tror jag. Får gratulera till 3 poäng. Tack så mycket.